Alltså att vi har haft tre stycken dödsolyckor inom loppet av bara några månader nu med brandmän som har omkommit i samband med insats vid trafikolycka är ju, det är ju helt oacceptabelt att den personal som är där för att hjälpa andra i ett nödläge själv blir offer och förolyckas. Det påbörjades ett arbete mellan Trafikverket och MSB i de här frågorna. Parallellt med det så påbörjades ett arbete mellan Brandskyddsföreningen, Restvärdesräddning och Trafikverket också. När vi upptäckte att vi var på samma spår så har vi slått ihop det här arbetet. Det kommer landa ner i en eller två rapporter som täcker då in utryckning, körning på de delar som berör det området och arbete på olycksplats. I väntan på nationella riktlinjer har många räddningstjänster runt om i landet sett över sina egna rutiner för avspärrning. Vi har tagit fram en standardrutin kan man väl säga på alla våra 8 brandstationer där vi använder likadana grejer och vi använder ett likadant tillvägagångssätt för att spärra av en väg helt eller delvis. Köpt skyltar. Vi har köpt vägbulor, ljuspuckar och lite sådana här grejer som behövs. Då. I vägledningen så kommer vi också ge inriktningar till lämpliga utbildningar, förutbildningar för utryckningsförare. Vi har tittat på det området också. Ja, ambitionen är att vara färdiga till årsskiftet. Det är en ambition vi jobbar efter och tror på så här långt med.